Hej på er, alla följare. Ja, idag är det söndag. Snart slut på denna vecka igen. Kommer bli en ny vecka igen. Måndag, fredag, måndag, fredag, måndag, fredag. Och så lördag, söndag säger bara swish. Ungefär så, vecka ut och vecka in. Så ja, nej, men det var väl inte så mycket mer än detta. Ja, det var väl mer jag skulle säga också, men jag vet inte vad jag ska säga just nu. Mer än att... ja. Vi får hoppas att... alltså, det är ju partiledardebatt ikväll också. Det är ju... Jag kommer inte titta, för jag är så trött på det som händer nu. Jag är trött på det. Riktigt trött. Jag vill inte uttrycka mig här på YouTube om vad jag är trött på. Utan det är ingen idé att göra det. För det kan bli väldigt, väldigt mycket otrevlig stämning då. Så nej, det är bättre att hålla den trevliga stämningen på topp. Så ses vi i nästa video. Hej, så länge!